Jag heter Katarina Jänstad och jag jobbar som förvaltningschef i välfärdsförvaltningen i Örnsköldsviks kommun. Vi i välfärdsförvaltningen jobbar med socialtjänstfrågor. Just nu så söker vi en avdelningschef för socialt stöd. Och därför så söker vi dig som har lust och engagemang att utveckla den delen av socialtjänsten som handlar om barn och unga familj, missbruksfrågor, anhörigstöd och annat som rör verkställighet inom det sociala arbetet. Du är välkommen med din ansökan.